Jag vet inte om ni har hört talas om vad en meme är. Men de kanske flesta, särskilt de unga, vet vad en meme är. Men en meme kan vara en video, en väldigt kort video, eller en bild, eller text. Och en blandning av båda, särskilt en bild med text, som är tydligt humorisk i sin natur. Men också få en att reflektera av saker och ting. Men allt detta sker genom internet, självklart. Och för länge sedan så såg jag en meme som visade en person som grävde efter guld på marken. Och han ansträngde sig väldigt mycket för att gräva efter guldet. Och han ansträngde sig och ansträngde sig. Men plötsligt så hittade han en stor guldklimp. Så stor som en fotbollsboll. Så han tar den och går hem väldigt nöjd. Okej? Men det var inte allt memet visade. Mimet visade också att om han hade ansträngt sig något mer, hade han grävt något djupare, då hade han hittat ett guldklimp som var så stort som ett hus. Och mimet, det är inte så att mimet visade att hans första fynd var dålig på något sätt. Utan att han, om han hade ansträngt något lite till, något mer, hade han hittat något mycket större, mycket bättre. Så det var lite så jag kom till den här texten. Jag kände att jag hade kanske haft den där attityden mot den här texten förut i min kristna liv. Jag hade läst den många gånger, den här texten som jag ska predika ifrån. Men jag tror att jag hade behandlat den ganska ytligt. Och min reaktion när jag fick texten att predika ifrån var typ så här. Ska jag verkligen predika om eskatologi? Är det det jag ska göra nu? Ska jag predika? Att predika är rent svårt i och för sig. Men att predika om skatologi nästan ligger i en helt annan svårighetsgrad. Så för de som kanske inte vet, men skatologi är studien om de sista sakerna. Läran om de yttersta tingen. Och Jesu återkomst och även slutdomen. Med mera. Så det är ett väldigt stort ämne. Så stora teologiska strider har ju faktiskt kämpats på grund av de olika eskatologiska syner de har. Och även i Chile där jag kommer ifrån hade jag hört flera gånger att det fanns församlingar som hade splittrat på grund av sina olika åsikter om eskatologi. Så jag kände, ska jag nu predika om detta? Det känns lite svårt. Men så som mannen i meme-exemplet jag gav förut i början, jag tror verkligen att jag hade missat den stora guldklimpen på grund av att vara behandlat den här texten ytligt. Så vi ska läsa från Matteusevangeliet 25, från vers 31 till 46. Från de som vill följa med i texten. Så det var Matteusevangeliet 25, från vers 31 till 46. Så det står så här. När människosonen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, då ska han sätta sig på sin härlighetstron. Och alla folk ska samlas inför honom. Och han ska skilja dem från varandra, som herden skiljer fåren från getterna. Och han ska ställa fåren på sin högra sida och getterna på hans vänstra sida. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: kom, ni min fars välsignade, och ta emot det riket som står berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelse och ni kom till mig. Då ska de rättfärdiga svara honom: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta, eller törstig och gav dig att dricka? Och när såg vi dig som främling och tog emot dig, eller naken och klädde dig? Och när såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig? Då ska kungen svara dem: jag säger er sanningen, allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Sedan ska han säga till de som står på hans vänstra sida: gå bort från mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd för åt djävulen och hans änglar. Jag var hungrig
och ni gav mig inte att äta. Jag var törstig och ni gav mig inte att dricka. Jag var främling och ni tog inte emot mig. Naken och ni klädde mig inte. Sjuk och i fängelse och ni besökte mig inte. Då ska de svara: Herre, när såg vi dig hungrig eller törstig eller som främling eller naken eller sjuk eller i fängelse och hjälpte dig inte? Då ska han svara dem: jag säger er sanningen. Allt vad ni inte har gjort för en av dessa mina minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Och dessa ska gå bort till evig straff, men de rättfärdiga till evigt liv. Amen. Så det är ganska självklart att det här pratar om skatologi. Vale? Men kapitel 24-25 i Matteus evangeliet är skatologiska i sin natur. Så vi kan kortfatta det så här. Kapitel 24 siktar, enligt vilken tolkning man har eller följer, att på saker och ting som har hänt, ska hända, eller en blandning av båda två. Lite simplistiskt sagt. Den första delen av kapitel 25, den siktar på mer hur vi ska vänta på Herren i hans återkomst. Genom att ge oss olika exempel i olika liknelser. Och vår text beskriver vad som kommer att hända i hans återkomst. Så det är väldigt underbara texter, men de är ju svåra. Så när, efter vi har läst vår text, får ni en känsla som att vår text idag kan vara en mer gärningbaserad text. Är det inte skillnaden mellan fåren och getterna i det de gjorde och inte gjorde? Fåren brydde sig om de minsta av dessa och getterna gjorde inte det. I alla fall verkar det så, kanske. Men självklart, om nåd är vi frälsta genom tron, inte av oss själva. Det är Guds gåva, inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig, som Paulus säger i Efesierbrevet 2. Men det är inte konstigt att teologer i befrielseteologi, eller liberation theology på engelska, tolkar vår text som mer en gärningsbaserad text. Och eftersom jag kommer från Sydamerika är detta ganska välkant för mig. Befrielseteologi är mer känd i den sydamerikanska sammanhanget, särskilt inom katolicismen i 1960-talet. Så detta författare och även teologer, de tolkar skrifterna genom linserna av rikedom och fattigdom. De påstår att Gud hade en medkänsla, en speciell medkänsla för fattiga. Vilket betyder att Gud favoriserade mer de fattiga. Helt enkelt för att de var fattiga. Och därför, just närmare du var till de fattiga, desto närmare var du till Guds hjärta. För dessa teologer, det var ju uppenbarligt att liknelsen om fåren och getterna var en definierande text. Jag menar, Jesus säger här i Matteus 25: jag var hungrig och du gav mig att äta. Jag var törstig och du gav mig att dricka. Jag var en främling och du välkomnade mig. Jag var naken och du klädde mig. Jag var sjuk och du besökte mig. Jag var i fängelse och du kom till mig. Och de som lyssnade frågade Jesus: när gjorde vi dessa saker? Och Jesus svarade dem: när ni gjorde det mot en av dessa minsta mina bröder, det har ni gjort för mig. Så det verkar ju svårare att hitta en tydligare uttalande i skriften om att Herren hedrar dem som självklart bryr sig om de fattiga. Så under tiden jag bodde i Chile kunde man se några kyrkor. Vissa tendenser till det här befrielseteologin som smyger sig fram i de olika församlingarna. Man kunde se en subtil attityd av självrättfärdighet som blomstrande bland personerna i olika församlingar som var mer engagerade mot barmhärtighetsarbete mot de fattiga och hjälplösa. För trots allt, om du känner de minsta av dessa är hur du känner Jesus, desto mer du känner de minsta av dessa, desto mer känner du Jesus. Det låter ganska självklart. Så man kunde förstå att om du inte känner de minsta av dessa, om du inte känner dig bland de fattiga och hjälplösa, då känner du inte Jesus. Så för dessa personer spelar det faktiskt ingen roll om du kanske lärde en bibelstudie hemma. Eller kanske om du lärde barnen i
i söndagsskolan med mera. Om du inte var bland de fattiga och hjälplösa så gjorde du inte vad Jesus sa enligt era syn. Men självklart att det var något röttet med den här typen av tankesätt. Det såg inte som evangeliets budskap. För istället för att kalla både rika och fattiga att omvända sig från sina synder och vända sig till Jesus, började det låta mer och mer att det var bara de rika som behövde omvända sig och inte de fattiga. Så jag tror vi kan tryggt säga att liknelsen om fåren och getterna, så som befrielseteologerna tolkar det, är faktiskt fel. Men jag måste erkänna att varje gång jag läste den här texten hade jag missat den stora guldklimpen. Jag kunde inte tro att alla dessa år, att jag hade faktiskt missat kanske det Gud ville säga oss idag. Det var precis där i texten, tydligt som dagen. Och jag kände att jag hade missat det i mina läsningar av denna liknelse. Och för att jag hade missat det, jag tror vi missade faktiskt poängen. Och det är möjligt att även du kanske har missat poängen med den här liknelsen. Så vi kan kolla från vers 34. Då ska kungen säga till dem som står på hans högra sida: kom ni, min fars välsignade, och ta emot det rike som stått berett för er sedan världens skapelse. För jag var hungrig och ni gav mig att äta. Jag var törstig och ni gav mig att dricka. Jag var främling och ni tog emot mig. Jag var naken och ni klädde mig. Jag var sjuk och ni besökte mig. Jag var i fängelsen och ni kom till mig. Då ska de rättfärdiga svara honom: Herre, när såg vi dig hungrig och gav dig att äta, eller törstig och gav dig att dricka? Och när såg vi dig som främling och tog emot dig, eller naken och klädde dig? Och där såg vi dig sjuk eller i fängelse och kom till dig. Såg ni det? Såg ni det? Det rätter i mitt i liknelsen. Det är helt ordmedvetna om att de gjorde dessa saker och ting. De är faktiskt överraskade varje gång Jesus berömmer dem. De har inte hållit koll på det de har gjort. De kommer inte ihåg de saker och ting som Jesus berömmer dem. Det är som att de säger: Herre, tack för ditt beröm, men du måste förlåta mig. Jag kommer inte ihåg vad du pratade om. Jag minns inte att jag såg dig hungrig, att jag matade dig, eller naken att jag klädde dig, eller i fängelse och jag besökte dig. Förlåt mig, Herre, men kan du påminna mig exakt när detta hände? Och vi kanske kan använda vår att tänka att om att Jesus var här bland oss. Och kanske han skulle säga någonting så här om han var fysiskt bland oss här. Kommer du ihåg den där unga änkan som hade 3 barn och som gick i din församling och hade massa skulder och hade känt sig så sårbar när hennes man dog och hon tog så dåliga beslut ekonomiskt och fick sig själv i en dålig ekonomisk situation. Och kommer du ihåg hur du hade henne över hos dig och ni satt dig vid köksbordet och du försökte hjälpa henne att reda ut sina skyldigheter och skulder och hjälpte bygga en plan? Och kommer du ihåg hur församlingen tog upp en gåva för att hjälpa henne att betala 1 eller 2 räkningar? Och detta bara för att hjälpa henne att komma igång. Kommer du ihåg det? Tänker den som personen Jesus pratar om med säger: ja, kanske nu när du nämner det. Det låter... Ja, jag kommer ihåg det, men det var så länge sedan. Att jag kommer inte ihåg det. Men det var faktiskt en ganska lätt sätt att hjälpa till. Ja, kanske det. Kanske Jesus svarar tillbaka och säger: jag säger sanningen. Allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Eller tänk om Jesus skulle ge det här exempel. Kommer du ihåg den där vän till dina söner? Han som kom till församling ensam. Och han hade en väldigt tuff familjesituation. Kommer du ihåg hur du brukade ha honom över till middag? Kommer du ihåg att du
brukade bjuda honom till ditt bord och äta med er. Och även hade inkluderat honom i familjebönen. Men även fick honom att diska efteråt, bara för att han skulle känna sig en del av er. Kommer du ihåg det? Ja, Jesus, nu när du nämnde det, men det är också länge sedan. Och det var så trevligt att ha honom med oss. Och det kändes aldrig jobbigt att ha honom. Ja, kanske det, men jag säger er sanningen. Allt vad ni gjorde för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Eller kanske en sista exempel. Tänk om han skulle säga någonting så här, Jesus. Kommer du ihåg den där flyktingfamiljen? De där som flyttade till din stad och började komma till er församling. Kommer du ihåg hur församlingen kom nära dem och försökte hjälpa dem att etablera sig? Kommer du ihåg att pappan i familjen hade väldigt svårt med språket och du försökte hjälpa honom? Kommer du ihåg att du tillbringade 5 eller 6 lördagar bara för att hjälpa honom att övervinna språkhinderna? Kommer du ihåg det? Att det var ganska utmanande, men vi stod för det. Och sedan, han klarade det. Kommer du ihåg det? Ja, herre, men det kanske var så länge sedan. Jag hade faktiskt glömt bort honom. Ja, kanske det, men jag säger sanningen. Allt vad ni har gjort för en av dessa mina minsta bröder, det har ni gjort för mig. Så se. Det visar sig att liknelse om fåren och geterna är en liknelse om hur evangeliet förändrar oss. Jesus lär oss hur det ser ut att bli förändrad av nåd. Ni ser, vi är frälsta av nåd genom tro alena, som jag nämnde tidigare. Men det finns inget vi kan lägga till tro för att tjäna frälsningen. Vi frälser inte genom att lyda till eller genom att göra goda gärningar. Men alla som har blivit frälsta av nåd genom tro visar verkligheten av denna nåd och tro via sin lydnad och goda gärningar. Martin Luther sa så här: vi frälser av tro alena, men inte av en tro som är ensam, utan av en som medföljer med rättfärdighetens frukt. Så kungen, han har givit oss exempel på hur det ser ut att leva ett rättfärdigt liv. Kungen i liknelse är helt klart och tydligt att det är kung Jesus. Kung Jesus som nådig lämnade sin tron i himlen och kom och fann oss, hans folk, hungriga. Och han matade oss med brödet av hans kropp. Han kom och fann oss törstiga och han gav oss att dricka vinet av hans blod. Han kom och hittade oss nakna och han klädde oss med hans rättfärdighet. Han kom och fann oss sjuka och döende och han lade sitt liv på korset för att hela oss. Han kom och fann oss fängslade i skuld, synd och skam och han besökte oss och befriade oss från våra kedjor. Och vår kung gjorde allt detta inte för att vi hade något att erbjuda, inte för att vi kunde betala tillbaka honom på något sätt, men helt enkelt och hans stora kärlek, nåd och barmhärtighet. Vad Jesus visar oss i liknelse om fåren och geterna är att när vi får kungens nåd, denna nåd förändrar oss. Denna nåd förändrar våra hjärtan. Förnyar och omvandlar våra hjärtans motivationer. När vi får kung Jesu nåd, fylls vårt hjärta med hans kärlek. Och denna kärleken överflödar tillbaka till honom och till andra på sådana sätt som är så vanliga, vardagliga. Så Jesus visar att människor som har förändrats av hans nåd gör gott mot andra utan ens att tänka på det. Särskilt mot de som tillhör trons familj, som Paulus säger i Galaterbrevet 6. Och det är inte
för att sätta Guds skuld till oss. Inte för grund att betala av en religiös skyldighet. Inte för att få något tillbaka från honom. Snarare verk av rättvisa, barmhärtighet, kärlek som överflöder i deras ord, i deras liv menar jag. Så med andra ord, det är inte så att få den i liknelse känner igen Jesu i det minsta av dessa. De känner sig i de minsta i dessa. De känner i sig att jag var hungrig och Jesus matade mig. Jag var naken och Jesus klädde mig. Jag var sjuk och Jesus helade mig. Jag var fängslad av synden och Jesus befriade mig. Så den oförklarliga, oförtjänta nåd som smälter bort vår självcentrerade kärlek, intresse och självskydd som ligger djupt gömd i våra själ. Hans nåd som förändrar oss till en sådan person som gör gott mot andra utan att ens tänka på det. Och på ett sätt är det rätt att skillnaden mellan fåren och getterna i det här liknelsen är i det de har gjort och inte gjort. Och i slutändan var de kommer att hamna. Antingen till Guds rike som stått berett för fåren sedan världens skapelse. Eller till den eviga elden för getterna. Men frågan är, vad är det som skiljer den? Vad är det som gör skillnad i deras liv? Och en liknande svar till detta är Guds nåd och barmhärtighet som har förändrat hjärtan genom evangeliets budskap på sådant sätt att de inte ens inser allt gott de gör mot sina syskon som tillhör Jesu kropp. Så jag vet inte vad Guds försyn i ditt liv kommer att ta dig från denna följd. Jag vet inte vad Gud kallar sig i ditt liv för framtiden är. Men jag vet att du är här för att bli upplärd, för att bli utrustad, tränad och skickad för att göra skillnaden i världen. Så min bön för dig är att du kommer att göra skillnaden som bara kan förklaras genom en nådsarbete i ditt hjärta. Min bön för dig är att du inte bara ska bli en bärare av evangeliets budskap utan en person som ens hjärta har förändrats av Gud. Jag ber att genom dig kan Guds kärlek vara känd för de minsta och de sista i jordens alla delar. Och även i de yttersta delarna i vår egen stad. Och kom ihåg, vi frälst av tron alena, men inte av en tro som är ensam, utan av en som medföljt av rättfärdighetens frukt. Så jag ber att när kung Jesus kommer tillbaka, mycket av det vi har gjort för honom, mycket av det som vi har arbetat som kristen kommer vara grumligt, flumligt i ditt minne. För att du har inte gjort det för att förtjäna något. Det är helt enkelt för att du har antagit kungens karaktär under tiden du har förändrats och omvandlats av hans nåd. Låt oss be. Herre, vi tackar dig för den här tiden. Tack för ditt ord som har utmanat oss att kanske inse att mycket det vi gör i livet, vi gör det av nåd för en förändrad hjärtan som har arbetat av dig. Herre, vi ber verkligen att ditt nåd förvandla våra liv på sådant sätt att vi arbetar för ditt rike utan att ens tänka på det, utan att ens vara medveten om det.
Hjälp oss att hedra dig mitt i det här, i det här samhället. Att kunna göra skillnaden. Att kunna hedra dig. Lyfta upp dig som är vår kung. Tack för din frälsning. Tack för att vi är frälsta av tro alena. Men det här tron kommer inte ensam. Den medföljs av rättfärdighetens frukt i våra liv. Så vi tackar dig, Herre, i Jesu namn. Amen.